Mikael här då kanske? Okej allihopa, då är vi strax redo för första tagning tror jag. Yes. Har vi börjat? Nej. När ska vi? Du måste säga när vi ska börja. Ja, det där är jag. Det är taget i London på nattklubb. Och, vad snygg du har det. Tycker du det? Ja. Ja. Verkligen. Ja, det kunde ju se värre ut. Ja. Eller sämre ut, menar jag. Det hade jag väldigt långt hår som jag hade satt upp i bak. Ja, på det där fotot skulle man ju aldrig kunna jag gissa att det har varit en man. Att det har varit en man, inte. Inte det? Nej. Det var ingen som trodde. Nej, det ser jag. Och jag hade ju en sån här getingmidja också. Alltså, och det till och med. Ja, det har jag aldrig. Kan inte jag skryta med. Fina, fasta bröst. Oh. Det var så bra. Det var så bra som det kunde bli. Ja. Ska du trycka fram, får vi se. Ja, oh. Finns något matnyttigt. Mm. Oj. Här är ett av mina allra, allra första trevande försök. Jaha. Till att ikläda mig kvinnorollen. Den var fin. Jag tyckte om den. Mm. Och den där tröjan älskade jag. Jag förstår det. Det broder på den. Den köpte jag till för Mikaela egentligen då. Bara några dagar innan. Vilket trevligt hår. Var det ditt egna hår? Nej, jag var inte nöjd med mitt eget hår. Trots att jag hade gått om ett... Nej, jag ville gärna ha en peruk i kvinnorollen. Och så hade du naturligtvis målade läppar. Ja, men det var nästan det enda jag behövde göra. Alltså, ja, förutom att jag målade över skägget. Med en sån där panstick alltså. Hur ofta fick du raka dig då? Två gånger om dagen. Två gånger om dagen. Minst. Ja. Ja. När gjorde du ditt? Ja, det var 1994. Åh, det var inte så länge sedan. Och du då, när var det för din del? 1967. Oh. Ja, det var ett av de första könsbytena. Ja, det var det. Men lever du som kvinna? Du vill vara kvinna idag? Nej, jag är född man. Och sen bytte jag kön till kvinna. Ja. Och sen återgick jag till man. Eftersom den kvinnliga rollen inte passade in. Mm. Ja, som du ser så vill jag vill ju också leva som man idag och jag gör ju det också. Ja. Men jag väntar ju på operationer. Jag ser att du har brösten kvar. Ja, jag försöker att dölja det med stora korter så här. Ja, men det är ju bra. Ja, de har jag inte fått bort, tagit bort än. Men de ska väl bort då? Jo, ja, visst. För du har bestämt dig för att bli man igen. Ja, det har jag gjort. Mm. Och sen hoppas jag också få någon peniskonstruktion. Mm. Jag förstår det. Mm, för den är ju borta på mig, den ja, som jag föddes med. Ja, jag förstår det. Mm. Ja. Men hur upplevde du sen när du var klar med för första operationen, om man säger så, med din första operation? Ja, det var en chock. Det var en chock. Det var en chock. Jag ryser när jag tänker på den. Mm. Jag får inte bort det där i kroppen. Nej. Och jag höll ju inte på att vakna heller. Därför att de hade gett mig för mycket narkos. Så det höll på att gå ner i skrättet och då vaknar man inte. Så det var ett under. Jag sov ett och ett halvt dygn. Försökte väcka mig. Sen vaknade jag ju naturligtvis. Mm. Men det hängde på ett strå. Att jag fått plikta med livet. Jag var ensam i mitt rum. Jag fick ett eget rum faktiskt. Ja. Och om det nu var sköterskan eller doktorn själv som lämnade rummet för några ögonblick, det minns jag inte riktigt, men nej, jag såg ju då när bandagen ramlade av att alltihopa var borta. Ja. Ja. Och då grät jag faktiskt. Jag ångrade mig på en gång. Ja. Inte högt, för jag ville ju inte att någon annan skulle höra det, utan nej, det var nog förskräckligt. Vad fan har jag gjort? Mm. Vad har jag ställt till? Mm. Ja, men nu måste du liksom spela låtsas att du verkligen vill vara Mikaela nu då. Nu har du ju tagit det så här. Nu är det definitivt.
Och varför frågade inte kirurgen mig på morgonen innan han tog fram kniven? Ångrar du det nu då, Mikael? Är det sant det här nu då, Mikael? Vill du verkligen här nu då? Mm. Nej, gjorde han ju inte. Fast det sägs att de ska göra det. Men tror du att det hade blivit annorlunda då för att han hade frågat dig när du redan låg där och inställd på det? Ja, jag kan säga så här, 50-50. Ja. Det hade varit 50 på att jag hade... Ja. Och du vet det allra minsta jag hade tvekat. Då hade han lagt undan kniven. Tror du det? Ja, det måste de göra. De måste göra det. Patienten får inte tveka 1%. Men du ville väl göra det här själv? Jo, men... Du hade tagit de stegen i den riktningen. Men jag är ju plikttrogen av naturen också. Förstår du vad jag menar? Ja, jag det lite, gör jag. Jag är ju lite samhällsplikttrogen också mot etablissemanget. Man kan ju liksom inte bara dra sig ur. Inte det har gått så långt. Alltså, så tänkte jag åtminstone då. Ja. Och sen var jag ju lite grann nyfiken på också. Fortfarande, tyvärr. Mm. Hur att det kanske skulle ha varit så här. Att jag var kärring. Men nu idag vet jag att det inte är så. Nu när det är too late. Men... Ja, då var jag... Nu är det gjort. Det handlar väl inte främst om att byta kön till kvinna, utan det handlar väl främst om att ändra på sig så man blir älskad och omtyckt. Det var ju så hemlighetsfullt med sånt där på den tiden. Det var ju dessutom inte tillåtet att vara gay. Och var man homosexuell och inte fick spela ut det kortet så... Ja, då fanns det liksom ingenting kvar. Det var ju kört. Min enda möjlighet var att träffa äldre män som kunde betala för en stund med mig. Vart hittade du de här männen? Humlegården. Poliserna kom stup i kvarten och körde igenom piketbussen där. Och de var så fula i mun mot oss, det anade du bara inte. Vad sa de då? Ja, de sa så här. Ha stjärtgoss här, sa de. Och... Nu går det härifrån, sa han. Nästa gång vi får se det här så plockar vi in dig. Men hur kom du på idén sen att du skulle byta kön? Jag från en veckotidning där det stod om en som hette Kristin Jörgensen. En dansk man som hade bytt kön och flyttat till Amerika. Gift sig med en miljonär och livet hade blivit så bra. Och det här var en människa som också hade haft väldigt svårt i livet. Men det här med könsbytet, det var ju att komma till himmelriket. Tänkte jag, men herregud, kunde det vara någonting för mig? Då tänkte jag. Christine Jorgensen, who used to answer to George, creates quite a stir as she returns home to New York from Copenhagen. Christine hit the headlines following the series of operations in Denmark that transformed her from a boy into a girl. Christine Jorgensen, jag känner igen namnet, ja. Ja. När var det? Vilket år? 1961. Jaha. Mm. Kom du tänka på mig omedelbart då att ja, det här kanske vore någonting för mig? Ja, jag sög väl på det där lite grann. Ja. Jag gick tillbaka och läste om och jag tyckte att hon såg väldigt tjusig ut. Mm. Väldigt tjusig. Ja, jag förstår. Ja, jag tänkte så här, tänk om hon blir så där vacker och få ett flott hem och allt det där. Jag vill liksom ta mig upp ur skiten liksom. Och då skulle det bli så förskräckligt fint. Tror du att det kan ha någonting att göra med att du hade som 18-årig yngling då följt med herrar hem och så att du började tänka på att tänka som så då, att jag kanske egentligen skulle vara flicka? Eller Nej. Det låg inte nära? Nej.
Jag tänkte att ingenting kan bli värre än det här. Att bli kallad homosexuell och vara jagad av polisen och följa med gamla gubbar hem och tjäna några kronor och frysa och svälta och stå i. Så gör de nog inte mot en kvinna, tänkte jag. Det måste bli bättre. Men ja. Ja. Det man vet är väl att människor känner sig, de som verkligen har de här bekymren på riktigt så att säga. Mm. De känner sig fångna då i den kropp de bär. Ja. Ja. Men så var det ju egentligen aldrig för min del. Nej. Utan jag var envis nog att tro att allting skulle bli så mycket bättre. Därför att jag utav vänner och bekanta alltid fick höra att jag hade feminina åthävor och ett speciellt uttryckssätt. Mm. Som passade bättre för, ja, som de så brutalt uttryckte det, kärring och så. Och nu kände du dig som kvinna då? Eller kände du dig som en opererad man? Snarare det sistnämnda. Opererad man. Misslyckad opererad man. Dessvärre alltså. Det. Jag satt och ljög praktiskt taget kan man säga för psykiatern. Ja. Därför att jag var så fast besluten att måste ändra på mitt liv. Ja. För jag var inte nöjd. Jag var inte nöjd med min gamla, alltså min gamla roll. Nej, så var det för mig med. Jag var onöjd. Jag trodde att allting blev bra sen. Allting. Ja, just allt sen skulle allting bli bra. Och jag skulle bli lycklig. Och... psyket, ekonomin, börja städa hemma för en gångs skull. Ja, visst. Ja, visst. Och så vidare. Ja, visst. Då kommer väl en kar hem på kvällen då och säger, åh, vad jag har längtat efter dig idag. Och kommer hem och ger en slant man ska ha till hushållet och kommer med blommor ibland. Ja, man målade upp det så där väldigt. Precis. Jag tänker på de misstag jag gjorde för 40 år sedan. Varför gjorde jag det? Det tänker jag på ofta. Då säger en del så här, ja men det går ju inte att få ogjort. Du kan inte vrida klockan tillbaka. Kanske man inte kan. Men det gör inte saken bättre för att man inte kan det. Snarare tvärtom. Det är ju för jäkligt att det inte går att vrida tiden tillbaks. För då skulle jag gärna vrida den både 30, 35 och 40 år tillbaks. Om det var möjligt. Vad hette du som kvinna? Jag tog ett mycket vackert namn. Ett av de kvinnligaste. Jag kallade mig för Isadora. Ja, det var fint. Efter Isadora Duncan, danserskan. Ja, ja. Så tänkte, det här ska slåss på stort. Ja, just. Ja, det gör ja, så tänkte väl inte jag kanske. Men det är ju olika. Det är olika. Ja, jag kunde ju heta Karin eller Greta eller vad som helst. Nej, men jag tycker men det här Isadora. Tyckte jag, det var... Det talade riktigt om att jag var riktig kvinna. Mm. Ja, det kan man ju verkligen. Ja, det är min uppfattning. Men. Men trots att du nu har fått då rekonstruktionen, manlig legitimation, så uppfattar jag dig ändå inte som att du lever i en urtypisk manlig roll. Nej. För det ger du inte intryck av. Nej. Jag vet inte vem jag är. Det var komplicerat. Alltså, nej, det är inte komplicerat. Inte ett dugg, jag försäkrar dig. Nej, jag tänkte på klädseln att du har inte så direkt typiskt manlig klädsel heller. Va? Det är lite blankt och fint. Men det är väldigt bra för då vet inte folk riktigt vad jag är. Jo, men som jag förstår eller har fattat det så har du fått en ny penis, alltså en peniskonstruktion. Ja. Återigen, ja. Det gör ändå inte att jag känner mig som en hel människa. Nej. Ett man eller kvinna. Utan det... Men du hade aldrig... förlåt mig. Jag kan inte vara någon sån här karakar. Ingen skogshuggare. Ingen lantarbetare.
Det kan jag inte. För det är inte jag. Men jag är heller inte kvinna. Det är jag inte. Sen finns det de som uppfattar mig som sådan. Finns det folk ibland som tar fel och så och så. Och då spelar jag upp den rollen för dem. För att slippa göra dem besvikna. Men nu förstår jag i alla fall då att du har fått din operation så att du har en... Men man går och jämför med det man har haft. Nu har jag mycket större snopp än jag hade då. Så det har jag ju fått liksom lite bonus. Men ja, vad säger man? Ja, nej, det är... Ja, men ja, man skojar. Alltså det här är väldigt allvarliga saker. Men jag tror att man skyddar sig genom att skratta åt det. Men du säger själv att du är nöjd med din roll nu. Som ja, därför att jag måste. Den du har. Jag måste. Jaha. Jag måste vara nöjd. Annars har jag bara gå och kasta mig framför tunnelbanan. Vad är det för mening med det? Vem blir ja, glad? Men du har ju fått tillbaka dina attribut. Ja, det skiter jag i. Jag vet inte. Jag brukar säga ibland att jag är det tredje könet. Jag har gjort 2 könsbyten nu så det får räcka. Ja, vad ska jag bli sen? Ja, du ser hur svårt jag svarar på det. Det vet däremot jag då, så där har vi en helt annan. Där är vi ju väldigt olika i så fall. Ja. Du, där är vi olika. För att så fort jag har fått den manliga legitimationen, operarekonstruktionen, alltså vill jag gå bara tillbaka helt och hållet som gamla Mikael igen. Va? Mm. Tillbaka helt och hållet. Ja, vi är inte riktigt lika, du och jag. Nej, inte på så sätt. Nej. De här lite mörkare tonen, de hade jag under vinterhalvåret kan man säga. Och det här är en kortklippt version av den här färgen så att säga. Va? Mm. För att det skulle vara så naturtroget som möjligt. Och... Ja. Räkta hår? Nej, jag hade alltid synteter. Men gud så bra det var. Ja. Ser ut som äkta. Mm. Jag var så fiffig förstår du så att jag... var lite längre hår ibland. Ja. Och sen skulle jag så att säga låtsas att jag klippte mig ibland. Ja. Och då var det lite kortare så här. Ja. Då kunde folk tro att man, ja nu har hon varit hos frissan. Va? Ja, just det. Mm. Mm. Ja, det var den där då. Jaha. Man var ju sommarblekt ibland, vet du. Ja, det är klart. Så jag tänkte på alla sådana detaljer. Det var fin, hörru. Mm. Den håller formen också. Ja, det gör den. Mm. Men du har sparat perukerna. Ja. Varför? Minne, nostalgi. Som lite minne. Har du sparat skor lite och kläder också då? Nej, det har jag gett bort. Du har gett bort det? Ja. Så det är bara perukerna du har kvar från den tiden? Ja, någon klänning. Men då hade jag tänkt så här att jag skulle kanske kunna passa någon... kvinna som jag eventuellt skulle träffa. Du är inte rädd för att de skulle undra varför du har en klänning att ge? Ja, men jag tänkte säga att det var hade varit min mammas. Ja. När jag gav bort alltihopa, smycken och... Ja, peruker har jag aldrig haft några annat än när vi var på maskerad, men det var ju långt innan. Mm, mm, mm. Men allt det där som påminner om en svår tid, det vill jag inte ha kvar. Men du har det. Ja, men jag tittar ju nästan aldrig på det. Du gör inte det? Nej. De ligger i någon låda. Och... Du tycker inte att du vill... Jag nämns inte bara sälja eller göra av med dem. Det gör inte jag. Jag vet inte varför. Jag kan inte... Det går inte att förklara. Det är lite... Ja, så var det då. Men jag använder dem ju naturligtvis aldrig. Så att det... Ja, där är du. Där hade jag den lite längre, ljusare peruken. Ja. Ha? Det var nog i samband med tjejmilen där, ja. Ja.
Du ser tröjan och... Ja, jag förstår. Hade du inte svårt med sminket i värmen? Jo. Med tanke på att du hade en peruk också? Jo. Och sen, det, vad som var jäkligt jobbigt, det var ju att tänka på peruken så att inte mitt riktiga hårsvall skulle synas under. Jo, det är klart. Det förstår jag. Hur den satt och allt sånt där. Var satt det? De bra perukerna då? Ja. Fick du betala dem själv? Nej. Landstinget? Jag fick dem faktiskt. Mm. Och här sitter jag i min våning vid Liljansplan i Stockholm och har mina två små hundar i famnen. Och, ja, jag ser det. Och sen tyckte jag väldigt mycket om att det skulle vara lite ombonat och ge en härlig stämning att man... Snygg frisyr, du passar i det där lite. Jag gjorde det, ja. Ja. Det var då det? Mm. Ja. Ja. Jaha. Mm. Sen tänkte jag på rösten där. Hur var det för din del? Var det besvärande att lägga rösten på något speciellt sätt? Nej, det tycker jag inte. Nej. Jag tyckte liksom att när man klädde på sig kvinnokläderna så kom rösten automatiskt på något. Aha, man finslipade lite grann naturligtvis. Mm. Och tyckte, vilket tonläge ska jag ha och så vidare och så vidare. Personligen så fick jag lära mig av transvestiterna, den transvestitföreningen, att man skulle prata långt framåt i munnen, vad de nu menar med det. Jag försökte att... Långt fram så här i munnen. Tog in mycket luft ifrån. Ja, det pratar långt framåt alltså. Ja, just det. Men det blir jobbigt. Ja, visst var det det. Jättejobbigt. Ja, det var det. Och sen kan det låta lite tillgjort också. Mm, ja, det om man är lite observant. Jo då. Där är du. Ja, men där ser du lite präktig ut så där. Någon föreståndarinna någonstans eller någon sån där lite... Som en ilsken kassörska? Nej, inte ilsken, utan en sån där kvinna med pondus och jag ska tala om för dig vad det där är någonstans. Ja. Det är faktiskt i korgen, i gondolkorgen, alltså uppe i Parishjulet i Wien, staden Wien. Oj, mm. Där ser du verkligen ut som en kvinna. Mer kanske än på de andra bilderna. Förstår du vad jag menar? Ja, därför att jag vill ju aldrig överdriva heller. Va? Det är många inbillar sig också. Ja, men de som byter kön, de ska väl vara så extremt kvinnliga. Extremt kvinnliga. Ja, men det var väl lite så i början. Ja, inte, för mig var det verkligen. Ja, inte för min del. Innan jag var opererad. Inte för min del sådär. Ja. Ja, det ville inte. Det var rysch och pysch och det var hårda sminkningar och det var... Mm. Oj. Men det var roligare att vara tjej, för man kunde variera mycket mer, va? Som kille är det ju bara kostymen, mörk kostym som gäller. Ja, fast jag håller inte med dig där riktigt, förstår du. För jag klär mig inte i kommunalgråa kostymer och randiga slipsar. Jag gör ju inte det. Du ser hur jag klär mig. Jag vill ju synas. Alla ska veta vem jag är, och det vet de ju nästan alla, i alla fall på Östermalm. Och in i Stockholm så... Han vet inte vad han är. Han är i röda kostymen, säger de. Nej, jag har inte... Ja, men den upplever... Jag vill inte bli sedd alltså, på det sättet, uppmärksammad. Nej. Jag vill bara vara konventionell. Så här ska man se ut. Ja, nej, det där mönstret har jag brutit. Sen är det ingen fråga om något annat. Det är det som gäller. Att bli mottagen som kvinna överallt, det är en stor skillnad mot att bli mottagen och respekterad som man. Jag fick lära mig en hel del när jag levde som kvinna. Jag nästan unnar många andra människor att få uppleva det också. På det sättet, utan att man för den skull behöver stympa sig fysiskt. Vad var skillnaderna upplevde du då? Respekten. Man respekterar en mans person på ett helt annat sätt. Jag vet hur jag kunde bli bemött som kvinna många gånger alltså. Till och med orden lilla vän och ja, vänta lite grann här nu. Och, ja, jag har ett ögonblick bara och så där vidare. Det var aldrig tal om som Mikael inte. Då fick man servicen på en gång alltså, på ett helt annat sätt. Det gäller både restauranger, affärer, telefon, med myndigheter och så vidare. Ett helt annat bemötande som man. Men säkert det. Jaha. Där är en bild på mig. Uff då. Det är
en fotograf där. Den där bilden kom i någon pornografisk eller pinupptidning. Gjorde den det? Ja, och den där bilden ingick med flera bilder. Jo, jag har varit på den sidan också. Tjänade du en massa deg på det där? Nej, tyvärr gjorde jag inte det. Jag tror jag fick någon eller ett par tusen lappar. När är det här då taget? Ja, det är bara några månader efter operationen. Oj då. Men en väldigt trovärdig kropp tycker jag. Ja, det är, jag är imponerad. Ja, men den var skön. Ja, visst. Ja. Va, jag tycker jag fortfarande skön kropp. Fast det är klart, det har ju några hektar mer än vad jag hade på den bilden. Ja, det kan inte vara många. Ja, men i alla fall, jag var aldrig så där typiskt kvinnlig i kroppen. Så jag ville sällan visa mig i natura, så att säga. Du säger det? Ja, nej. Nej, men det är så olika med människor. Det är så spännande. Ja, benen förstås, de kunde jag ju, men inte något annat. Okej, ska vi ta nästa bild? Ja, gör det. Så se om vi hittar något spännande. Hoppas det. Nej, men där är jag igen. Där är du igen, ja. Ja, där har jag också trosor på mig som du ser. Och här är jag också naken. Ja, jag ser det. Ja. Men jag hade någon sån där tyll, som en ballettkjol som jag drog upp lite grann. Så han ville att jag skulle stå så där. Brösten då, är det silikon eller? Ja, det är det. Ja. Men de var väldigt fina. De som klämde på dem tyckte de var väldigt sköna och fina. Jaha. Ja. Det var de ju som du ser. Mm. Jo, visst. Det hade jag varit avundsjuk på den tiden. När jag själv levde. Så roligt för mig. När jag levde i kvinnorollen då. Ja. Mm. Ja, men det kan jag säga på en gång. Ja, mm. Mitt liv, de här 8 åren som kvinna. Mm. Det kanske låter lite förmätet här nu och skrytsamt, men vilken enorm rollprestation egentligen, när jag tänker tillbaka på. Jag borde ha haft en guldbagge minst för en sån roll, därför att jag passerade ju hela tiden. Ja. Förutom då när jag kanske ramlade ner i röstläget om jag var berusad och så. För det hände tyvärr. Då kunde man bli lite grann avslöjad. Va? Mm. Men vad sa du när du blev avslöjad? Nej, jag sa att jag opererade för strupcancer. Sådär saker. Mm. Ja, du ser, man glider alltid undan. Ja. Man hittar på nödlösningar hela tiden. No. Man flyr från sig själv. Man är någon annan. Men det var väldigt bra för mig när jag kunde maskera mig. Mm. För då är det ju inte jag. Nej. Då spelar jag ju någon annan. Ja, det är det som är så bra. Då kan man spela ut. Ja. Ja, både känslor och det här roliga som man egentligen har inom sig. Ja. På sätt och vis spelar vi väl alla någon roll egentligen i det civila också. Det gör vi. För att, ja. Men du kände dig trygg bakom masken. Ja, det ligger mycket i det. Det kan jag säga. Mm. Jag känner mig lite modigare. Ja. Så att säga. Du kunde leva ut på ett annat sätt, eller? Ja, nu gå fram och prata med folk på ett annat sätt än som Mikael nu. Var det så du kände? Ja, därför att en kvinna kan man ju inte stöta med, menar jag, och bråka på samma sätt som en kille. En kille kan man ju lappa till. Om han är lite för uppkäftig. Ja. Men det gör man ju knappast med en kärring. Säg inte om man det. Är normal i skallen Man behöver inte vara särskilt onormal för att tuffsa till en tant, eller? Åh, jo. Inte, en riktig kar slår väl inte till en kärring? Jo, det är just riktiga karar som gör det. Alltså, nej, det är inte min uppfattning om grabbar. Nej. Faktiskt inte. Nej. Så i det fallet som Mikael då, så hade jag önskat att jag hade varit stor. Alltså en koloss, stockarmar och nävar som våffeljärn och så. Då hade du alltså inte bytt till kvinna. För då hade jag ju vågat säga vad jag tyckte. Hörde, då hade du inte bytt till kvinna om du hade sett ut så. Hade ju varit fysiskt omöjligt då. Ja. Att hade du nöjt dig med det då? Nej, det vet jag ju inte. Det hade jag väl varit en annan sorts person.
Ja, du tror att det men en liten feg kille som Mikael alltså, som inte vågar alltså nypa ifrån. Ja, men tror du att den delen saknar jag inte. Styrkan sitter väl inte på utsidan i kroppen? Den har man väl i själen på något vis? Har man inte det? Ja, säg inte det. Det kommer väl inifrån både glädje och sorg och alla känslor. Men jag måste väl kunna för fasen säga vad jag tycker om saker och ting. Utan att vara rädd för att få spö. Trodde du alltid att du skulle... Ja, det trodde jag. Oj. Ja, det trodde jag. Då levde du skräck då? Ja, det gjorde jag. Ända från barndomen. När min fullberusade farsa satte nyckeln i hålet. Pof, det här hemska ljudet som kom. Oj, nu blir det spö. Nu blir det gap och skrik. Nu blir det skällning igen. Kryp och göm dig under sängen. Hela tiden denna skräck. Ofta. Manspersoner, när jag var liten och barn, det var någonting man skulle vara rädd för. Ja, men de var ju det var någonting man skulle skygga för. De var auktoritära. Man skulle skygga för män. Men herrar var farliga. Jag längtade, tror jag, så intensivt efter en flickvän, alltså att träffa någon i redan från ungdomen, va? Och eftersom jag hade så väldigt svårt att få kontakt alltså med det motsatta könet, va? För att det är någonting med mitt yttre som inte attraherar flickor och kvinnor helt enkelt. Det kallar handen. Jag har ju ett ömhetsbehov. Jag har ju kanske typiskt kvinnliga egenskaper, va, med hemmet, pyssla, som inte alls faller en kvinna särskilt bra på läppen. Man ska ju bara kunna hantera en slagborr, ligga under bilen. Det är de här fördomarna kanske. Möjligt att jag har det. Inte vet jag. Jag har ju inte fått umgås med kvinnor på det sättet alltså, eftersom de har varit avvisande mot mig. Så vet jag ju egentligen inte vad de har för inställning till en sån här kille. Va? Jag har aldrig fått komma en tjej så långt in på livet alltså. När du gjorde om det till kvinna, hade du tänkt leva med en kvinna då som lesbian? Nej, absolut inte. Aldrig för ett ögonblick. Du skulle leva med en man då alltså? Knappast det heller, för jag var ju inte transsexuell egentligen, va? Och detta som jag sa... Men skulle du leva ensam ändå? Ja, det hade jag tänkt. Men hade du ingen behov annan... av kärlek? Jo. Och värme och omtanke? Som de flesta andra. Men hur givetvis. Du... Ja, men... Men när det var så innehälsigt omöjligt som jag uppfattade då att få den här kontakten, den typen av kontakt. Men du hade väl inte träffat så många kvinnor, så du hade väl ingen erfarenhet av. Du kanske hade kunnat träffa den rätta kvinnan som du har känt för. Jo, men då tänkte jag så här, jag kan inte gå runt och fråga 2 miljoner giftasvuxna kvinnor i Sverige om de vill gifta sig med mig. För då hinner jag ju dö innan jag får ett ja. Så att jag menar, det var ju, jag hade frågat så pass många tycker jag som också skulle ha passat mig. Men du vet att blyga pojkar får aldrig kyssa de vackraste flickorna. Nej, men du vet att jag vill ha... Jag tänkte alltid att jag skulle ha den rätta från början. Så jag går inte omkring och kysser folk på löpande band. Jo, det ska man göra. Nej. Det är jag för känslig för. Det är det. Det funkar inte. Och jag älskar att krama för min del. Det sexuella för mig har alltid känts så här att det ska vara en följdreaktion av någonting annat. Vadå? Någonting mycket finare mellan två par. Mellan två. Kärlek menar du? Ja, jag har inget annat bra exempel att jämföra med en Clint Eastwood och Meryl Streep i broarna i Madison County. Jaha. Där var det ju, där var det riktig kärlek alltså. Riktig kärlek. Ja. Och får man inte den när man är 20, får man vänta banne med till man är 40. Eller också till man är 60 eller någonting, eller 70. Ja, det går inte att jaga kapp. Jag anser inte det. Nej. Utan det är väl bara det att jag har saknat en kvinnlig partner så mycket i mitt. Att jag nästan, ta mig fan, måste bli en själv. För att inte sakna det allt för mycket alltså. Ja. Nej, men jag tänkte nu när du byter tillbaka
och du får din operation utförda. Hur ska du leva då? För mig så det, till skillnad mot vad du säger om dig själv, så blir det inget nytt för mig, utan jag får bara tillbaka, alltså åtminstone själsligt, en mycket bättre Mikael. Säkrare på sig själv. Vad jag menar, det är att du får tillbaka din snopp. Men du kommer ändå att vara samma människa. Ja. Jag lovar dig. Du kommer ändå att vara Mikael. Eller Mikaela. Ja. Därför att det där bottnar mycket djupare än en snopp. Jo, men det förstår jag. Ja. Varför kan du inte leva som du är? Måste du vara man eller måste du vara kvinna? Kan du inte bara vara du? Varför är det så viktigt? Ja, du. Det är väl min själ som min person som talar för att att jag är man. Varför vill du ha tillbaka snoppen då? Nej, det är inte... Du kan väl vara man ändå? Ja, i och för sig, men det blir ju mycket enklare på Barstranden. Tror du inte du kommer stå och titta på den där snoppen sen och tänka att det här är inte min snopp? Jo, men om jag, om jag träffar någon där, som någon kvinna. Ja, fast du säger att du är lite rädd för dem också, vet du. Är lite rädd för att ta kontakt med kvinnor. Nej, men om jag nu om det är någon som skulle tycka om mig för den person jag var, menar jag. Det gör de naturligtvis. Så kan vi ju kan man ju genomföra ett samlag i alla fall, därför att det är ju silikoninlägg och så vidare, så att jag har ju känslor kvar. Du får ju gå omkring med ståfräs hela tiden när det är silikon. Nej, den viker man ju ner. Sen viker man upp den när man inte använder. Nej, så går det inte. Så enkelt är det inte. Den står hela tiden som en tjock pinne bara. Och skaffa lite vidlyftigare byxor då kanske. Det var bara några månader efter operationen. Vi träffades på ett dansställe. Och han satt och tittade på mig hela tiden. Han var lite lång, smal, mörkbrunt hår, sorgsna ögon. Han såg precis ut som jag ville ha. Det tog en bra stund egentligen. Han bjöd upp flera kvinnor och svängde om mig, men sen till sist så kom han fram. Och hur beter man sig? Man dansar med en biologisk man. Och tänk om han känner att det är någonting manligt hos mig. Och jag inte att han skulle känna snoppen, för den var ju borta. Men kroppens dofter och så, jag tänkte att det kanske doftar olika mellan en man och en kvinna. Om man gör skandal här på dansgolvet eller någonting sådant, så tänkte jag. Jag följde med honom hem på kvällen. Han var så underbar. Jätteunderbar. Jag var fast. Jag var så fast så att... Bara efter 2 minuter när han hade gått till sitt arbete på morgonen så... Åh, vad är min Gunnar? Min Gunnar. Tänker han på mig nu? När han är på väg till sitt arbete. Så han har inte fram med till sitt arbete för när han ringde. Hur mår du? Gick och lagde? Somnade om? Nej, jag somnade inte om. Jag ligger här och tänker på dig. Jag ligger precis på den platsen där du har legat. För den är fortfarande varm. Jag var galen i honom. Fullständigt galen. Det var så speciell den där dagen. Jag nästan upplevde det som lite overkligt. Här står jag och gifter mig med en man, tänkte jag.
jag ska leva ihop med en man och vara gift. Då var jag lite rädd så där lite. Nu är det här definitivt, tänkte jag. Visste han någonting om att att du var biologisk man? Nej, absolut inte. Det visste han ingenting om. Läkaren hade talat om för mig att nu var jag kvinna och då skulle jag leva som kvinna och glömma bort allting annat. Hur länge höll ni ihop? Hur många år var ni tillsammans? Ja, vi var gifta i 11 år. I 11 år? Ja. Ja, men det är ju en lång tid. Ja, visst är det långt. Och han under denna tid inte visste någonting då? Nej. Du hade inte berättat ett dugg? Nej, jo, nej. Men hur bar du det åt för att hålla det hemligt då så länge? Ja, det var en massa knep som jag fick lov att kunna göra. Bland annat fick jag ju stiga upp vid 4 på morgonen och smyga mig ut och raka bort skäggstubben som jag hade. Och sen fick jag sakta tassa in på tå och smyga ner bredvid honom i sängen igen. Men när du då gick upp och rakade dig, han vaknade aldrig då? Eller? Nej, det var väl inget konstigt att jag gick upp på toaletten på natten och låste om mig. Men en gång skar jag mig och då undrade han vad jag hade gjort på kinden. Jaha. Och då sa jag att jag har väl klöst mig. Sen var det inte mer tal om den saken. Okay. Men han misstänkte alltså ingenting under de här 11 åren? Nej. Han sa aldrig någonting. Och hade han misstänkt någonting så hade han inte velat lägga med mig. Funkade du vaginalt och så också? Ibland fick han väl göra som han ville. Fast det gjorde ont. För du var ju ändå en biologisk man. Så att det var det jag undrar lite grann över. Om det aldrig kom... Ja, på något vis överhuvudtaget kom fram. Alltså. Nej, ingenting. Ja, men lilla vän. Jag var så kvinnlig i min kropp. Så att det fanns inte en chans att han skulle säga... Men Gud, han ser ju ut som en man. Fanns ju inte det. Nej. Jag var så finlämmad och... vet du... Den tanken föresvävade inte honom. Nej. Men hur ja, så att säga, jag ska inte säga samvete, men hur orkar man med det och hålla inne med... Jag hade inget samvete. Det gav jag fan i. Ja. Jag hade inget samvete. Bara jag var snäll mot honom så visste jag att det gjorde jag ingenting orätt. Sen att jag gjorde orätt i verkligheten genom att jag inte berättade för honom. Ja, du får ursäkta. Jag älskade honom. Vi älskade varann. Vi saknade varann bara vi var från varann ett par timmar. Var har du varit någonstans? Ja, det tvivlar jag inte alls på, men jag tänkte ändå. Ja, du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår vad du menar. Det är svårt att förstå. Kanske. Ja, egentligen. Alltså, jag är väldigt förvånad om du förlåter mig. Att jag... Ja, det gör jag visst. Men vi var ju ihop i 11 år. Så jävla tråkigt tyckte han väl inte att det var. Han måste jag ha tyckt om i alla fall. Annars hade han väl gått ifrån mig. Jag resonerade så. Ber han mig dra åt helvete, tänkte jag så. Och han menar allvar med det. Då får jag väl göra det. Men då har jag haft lyckan att ha honom en tid. Hur skulle du själv ha gjort? Om du blir förälskad i en människa så där vådligt förälskad. För att slippa mista den människan som du älskar så mycket. Ska du säga sanningen som du förmodar gör slut? Den människan vänder dig ryggen. Eller spelar du med ett tag för att få behålla den där djupa kärleken? Vad gör man? Men ofta när man har varit tillsammans så där en lite längre tid i alla fall så brukar man ju titta
på gamla foton från barndomen och det här är mina föräldrar och det här är jag när jag var liten och så. Men det blev aldrig så att ni gjorde det då? Nej, kan jag inte minnas. Det började väl så smått då sista året vi var gifta 11 år. Att han drack sådant och en kväll sa han så att ja, jag ska ha ungar nu, sa han. Mm. Nu får du se till det, sa han. Det var ju dråpslaget då. Vad svarade du på det då? Så att säga. Jag svängde ju till med att jag har en missbildning så jag kan inte föda några barn. En missbildning i underlivet då? Ja, just det. Ja. Att du var född med det liksom? Ja. Ja, okej. Okay. Reste han sig upp och så sa han så här. Nu berättar du sanningen, sa han. Jag ska höra sanningen av dig, sa han. Annars blir jag galen, sa han. Jag tänkte, hur ska jag göra? Ska jag berätta sanningen? Har du varit kille, sa han. Svara mig, sa han. Och fick tag i mina kläder, så här. Ja, någonting ditåt har jag varit det, sa jag. Någonting ditåt. Jaha. Då har jag alltså varit gift med en kille, sa han. I 11 år. Det här var det jävligaste jag hört, sa han. Hur fan ska jag kunna förklara det här för mina kompisar? De kommer äta upp mig på jobbet, sa han. Varför måste du berätta det då, sa han. Jo, det är klart jag ska berätta, sa han. Jag går ju och väntar på att du ska bli klar så du ska få barn, sa han. Det blir ju inga barn då. Jag tänker bara uppehålla mig. Vad är du för jävla människa? Ja. Då gick han ut och sen slog han igen dörren och så kom han tillbaka. Och var ju ännu argare då alltså. Var du borta någon timme? Och var så jävla förbannad alltså. Så han knuffade omkull en stol och vräkte kull på matbordet och var ute i den här lilla kokvrån som vi hade och det var en tvålågig gasspis och sen hängde en sån där spiskrok där och kom mot mig med den där spiskroken. Jag dödar dig, sa han. Jag ska döda dig med den här, sa han. Och jag tänkte, spring ut för fan med den du kan, tänkte jag. Men då fick han tag i mig så snabbt som 17 och fick tag i armen på mig. Och då slängde han den där spiskroken så den åkte efter golvet. Sen rusar han iväg och tar en stor sax. Och då tänkte jag, nu är min stund kommen alltså. Den är kommen nu. Så här, och på den lilla sekunden så hinner hela livet passera. Det startar en film så här för mig. Jag tänkte, det är ingen att springa. Då blir han huggad mig i ryggen. Hur jag än gör så kommer han att döda mig, tänkte jag. Och så kommer han med saxen så här. Rippa till så här. Så det bara på blöda här. Och då tänkte jag så här, nu förblöder jag, för här sitter ju aortan, kroppspulsådern sitter här. Då kommer jag att förblöda. Sen sa han så här, du får leva en liten stund till, sa han. Men sen kommer nåda stöten, sa han. Sen stack han ut. Det kommer polisen alltså. Trodde de skulle hitta mig död där inne. Han hade sagt till polisen att förmodligen hade han dödat mig. Då hade de kört honom till Sankt Görans sjukhus, till psyket där. Så kom jag dit där, vart uppkallad där och doktorn och polisen frågade mig om jag skulle göra en anmälan på honom. Nej, tänkte jag. Det är mitt fel alltihopa. Släpp honom. Ja. I det läget skulle nog inte jag heller ha gjort någon anmälan om jag hade levat med någon man. Men det var hemskt att ta det beslutet. Mm. Det var det. Därför att på något vis så tänker jag mig att jag kan förstå reaktionen också. Ja, det är klart man kan. Även om man tycker om någon så... Ja, det hjälper inte. Det var en besvikelse. Eftersom det här är så tabubelagt. Ja, jo, visst. Egentligen är man ju legitimerad kvinna när man har genomgått operationen. Och, men du vet, det är inte vanliga människor förstår det. Nej. Många kan ju känna sig, citat, lurade då. Lurade, ja. Så att säga. Ja. Mm.
Men sen i alla fall när vi hade skilts ordentligt på papper och alltihopa. Mm. Tog det nog bara en 3 veckor så kom han hälsade på. Oh. Jag ska hämta mina personliga tillhörigheter, sa han. Och då tänkte jag, sen går han väl härifrån. Mm. Så jag kan låsa om och känna mig trygg. Men det visade sig att han blev kvar till sena kvällen. Och då tänkte jag, ska han aldrig gå någon gång då? Men då började han på att klä av sig, så kröp han ner i sängen. Och då tänkte jag att då lägger jag mig på golvet i köket på en madrass då. Mm. Och då kom han ut efter någon stund och så sa han, varför ligger du här, sa han. Ja, det är väl lika så bra att jag gör det nu, sa jag, efter allt vad som har hänt. Tycker jag inte, sa han. Kom in och lägg dig. Har vi sovit tillsammans i 11 år så kan vi sova en natt till, sa han. Då gick jag och kröp ner där. Men det var en underlig känsla. Men då så ställde jag en fråga till honom. Hur menar du när jag har bytt kön då? Ska jag leva med kvinnor då? Nu är det ju så att jag måste leva med en man. Men då menar han att jag skulle aldrig ha tagit honom. Jag skulle ha berättat från början. Och det kanske jag skulle ha gjort. Men jag var så kär i honom. Mm. Jag var dödligt kär i honom. Så jag kunde inte missa honom. Han var så underbar. Sårat mig så oerhört, och jag har sårat den jag var gift med. Jag vill inte gå och träffa en ny karl och bli förälskad i och kanske bli gift i och sen rullas det om igen. Så här vill jag inte fortsätta mitt liv. Jag vill inte spela den här rollen längre. Jag klarar inte av den. Jag vill tillbaka till mig själv och vara man igen. Jag vill bli hel igen. Hel. Då sa de, det går inte att bli hel. Det går inte att byta tillbaka. Det går inte. Det gör det här med fan, visste, sa jag. Sen får ni säga vad ni vill. Jag ska tillbaka. Ja, jag får ju vara tacksam naturligtvis om det är. Men man har så lätt att jämföra med hur det var. Det blir ju inte som det har varit. Ja, för min egen del så känns det nästan som att jag existerar. Ja. Men jag lever inte, jag har inget liv. Och eftersom jag inget liv har, vad ska jag då leva för? Så kommer mina tankar. Jag tänker självklart på vad jag har gått igenom och så. Men man kan inte gå och gräva ner sig i det, för att då kan jag lika bra gå och hänga med alltså. Ja, jag var ju nästan säker på ett tag att jag skulle gå den vägen. Mm. Att lämna jordelivet. Ja. Därför att jag känner det mesta känns meningslöst. Mm, jag förstår det. Nej, jag har aldrig längtat efter döden. Tvärtom. Jag har försökt kämpa igenom alla svårigheter. Ja, ibland har jag faktiskt gjort det, men sen har jag ändå kommit till insikt om att man kanske skulle försöka fortsätta ändå. Man måste. Du har din stund på jorden. Ja. Lev den. Ja. Så gott det nu går. Men det är tungt. Ja. Det är som att dra en... Man ställer till det för sig så här. Ja. Det har man. Vad var meningen med det, så att säga? Om man ska... Jo, det är nog en mening med det också. Jag tror det. Ja, det är möjligt. Men... Ja. Och så blev det vi. Ja. Kanske vi var bäst lämpade för att klara av det hela. Om jag som tror lite grann på reinkarnationen. Ja, men tänk på, det kanske tidigare var ett tecken. Att i nästa liv så kanske vi föds som kvinnor. Och lyckliga. Det är möjligt. Mycket möjligt. Ja. Men enligt filosofen, den danske filosofen Martinus, så ska vi alla om 3000 år ungefär vara enkönade eller
könlösa. Vet du vad jag tänker? Om man är det ena eller andra. Nej, men jag tänker alltid så här. Varför är inte alla människor tvåkönade? Varför är det män och kvinnor? Tänk vad bra om vi båda hade båda könen. Vad enkelt det skulle vara. Ja, precis. Nu är det ju inte så. Ja, det skulle vara väldigt enkelt. Mycket enkelt. På ett sätt alltså. Ja. Vi kanske sitter här om 2000 år och är nöjda. Eller också var du och jag väldigt tidiga. Ja. I de här tankarna. Ja. Den här filosofin. Ja. Vi var långt före vår tid. Kanske tusentals år före vår tid. Ja. Det är kanske vi som är avvikande som är de rätta. Och de andra som har fel. Ja. Vem vet? Ja, det svarar utan tvekan jag på. Mm. Vi har ju haft... Därför finns ingenting i universum som är självklart. Nej, det är ju inte det. Nej. Ja. Tack. Jättebra. Nu kommer vi inte längre i det här. Nej. I've known lots of sorrow in my time. I've suffered great pain, my poor heart has often been mended. Will I wander this time? As I pause to recall a few good times, my memory grows hazy. I can bring back the faces of the lovers now gone.